allesammans och välkomna tillbaka till Länsmansgården. Idag så ska vi titta på lönnar, närmare bestämt japanska lönnar. Jag har ju en liten samling japanska lönnar i kruka och just nu så har de fantastiska höstfärger. Vi har ju haft några frostnätter för ett par dagar sedan och det är ju det som krävs för att den här färgskiftningen ska äga rum. Ni vet, alla vedartade växter drar ju tillbaka klorofyllet in på hösten för att skydda det in i stammen över vintern. Så att sen när våren kommer och det blir ny lövsprickning så kan man skicka tillbaka klorofyllet ut i det nya bladverket. När klorofyllet dras tillbaka in i växten så kommer de fina gula, orangea och röda tonerna fram. Det är andra färgämnen som också finns i bladet. Sen tappar ju träden och buskarna sina blad till marken. Och det är också en del av den här skyddsmekanismen för att inte det ska kosta energi under de kalla månaderna. Idag så ska vi titta lite på mina lönnar som jag har i kruka. Flera av dem har jag haft under många år. Och en av dem har jag faktiskt haft i kruka först och sen planterat ut i rabatten. Jag bor ju i zon 1. Men vissa av de här sorterna går faktiskt att odla ända upp i zon 4. Så att vi tittar tillsammans så förklarar jag mer. Häng med! Vi börjar här med Asopalmatum atropurpureum. Det är ju ett mindre träd som ni ser. Och den här finingen, den köpte jag för kanske, vad kan det vara, 7 år sedan. Och först hade jag den i kruka. Men sen när vi flyttade in på Länsmansgården så bestämde jag mig för att plantera ut den i rabatten. Och ni ser så vacker den är. Den har faktiskt inte hunnit börja få höstfärg ännu. Men den är ju så himla snygg i sitt bladverk. Alltså det här mörkröda är superfint. Vi ska gå vidare här och titta på Asopalmatum Garnet. Den har ju börjat tappa alla sina blad, ser ni. De ligger här utspridda på bordet. Alltså jag tycker att den är så himla fin med det här sirliga. Ja, kanske sitter bladen på ett par dagar till men sen är det över. Den tror jag också man kan satsa på i alla fall zon 1, 2 och 3. Här är en flikblad i solfjäderslönn som redan har tappat sina blad. Men så här såg den ut när den hade höstfärg. Den heter Acer japonicum aconitifolium på latin. En verklig höjdare tycker jag. Sen går vi upp här. Där vi har en Acer palmatum. Skeeter's Broom heter denna. Den har ju sån här knalligt röd färg. Och ganska upprättväxande. Ni ser, den står här på hörnet. Ja, den är läcker. Och så har vi min lilla okänding som står här som jag inte vet vad den heter. Som är så himla snygg. Det här är också en Acer palmatum. Och den har, jag ska se om jag kan gå nära, ganska svarta stammar. Ser ni? Den är ju läcker här mot vår vita fasad. Det blir ju stor kontrast på vintern. Så den, jag vet faktiskt inte vad den heter. Jag hittar inte etiketten någonstans. Det är ju lite sorgligt när man inte håller koll på sina grejer. Nu ska vi gå här förbi alla krukorna. Ni ser de här Coleusen. Palettbladen, de är ju på väg över. Så ska vi titta på en annan som ju har tappat sina blad. Men det häftiga med denna lönnen är ju att den har alldeles röda, ska vi se så vi kan få till ljuset här, det var inte så lätt. Den är liksom alldeles röd i sina stammar. Så den kommer ju stå och lysa upp här i vinter. Mycket trevligt.
Den heter Sangokaku också om ni undrade. Sen har vi ju den här otroligt läckra Killer Nail heter denna. Den får ju en sån här lite gul-orange uttryck. Och så vippar den så fint på sina blad när den står här på hörnet i sin lilla korg. Den, jag ska gå nära här. Den kan jag verkligen rekommendera. Ska vi gå vidare in här och titta på en lönn som många faktiskt har frågat efter. Som jag inte riktigt har vetat vad den heter. Men nu vet jag att den heter Conspicum Red Flamingo. Det är alltså inte en palmatum detta, utan det är en annan typ av lönn. Och den har ju väldigt lustiga blad. Väldigt sådär röda bladskaft också. Och lite rött på stammen också, vilket gör att den är väldigt snygg. Jag kan gå nära här. Jag tror dessutom att den är lite grönspräcklig på huvudstammarna inuti. Det är också lite snyggt. Här har vi en risgen bakom. Den här är ganska nyköpt. Denna lönnen, jag ska backa. Den hade det tufft i våras. Den torkade faktiskt. Jag var lite oaktsam och vattnade inte den ordentligt. Så därför så har den inte mått så bra. Så jag hoppas att den ska få börja om nästa säsong. Detta är en katsura. Är jag ganska säker på. Vi passerar uteköket som ju har gått in i lite höstkänsla kan man säga. Och så ska vi titta på denna. Som jag också tror är en Skechers Broom. Broom heter den. Men den behöver klippas till lite och ordnas upp. Nu ska vi titta på en helt annan lönn. Ser ni? Det här är vår gamla japanska lönn som faktiskt fanns på Länsmansgården när vi flyttade in. Och nu ska jag gå runt här så att ni får se den från ett annat håll. Så passerar vi den här fina ipomean här som klättrar så fint på sin ställning. Här ska vi se. Det här är en gammal trotjänare som nu faktiskt börjar gå in i höstfärg. Den får ju sådär alldeles intensivt röda blad. Det är en Acer palmatum och den är säkert 25 år skulle jag gissa. Den fanns alltså här på plats så att jag kan inte säga vad det är för sort, men det är ju så här de blir när de får växa och frodas. Jag gillar den här flerstammigheten som blir. Vi ska bara gå nära också så ni får se den intensiva färgen på bladen. Om man står här under så är det liksom otroligt häftigt. Den är jag glad över. Det mina vänner, det var allt om mina japanska lönnar i kruka. Jag hoppas att ni har blivit lite inspirerade och att ni nästa år vågar ta chansen och kanske köpa på er någon sån här fin lönn. Det finns ju bra sorter. Ni vet, Acer palmatum, Atropurpureum går ju faktiskt ända upp i zon 4. Man kanske får ställa in den i ett garage över vintern, men tänk ändå vilka fina höstfärger man kan få i sin trädgård. Så satsa på en japansk lönn, det är mitt tips. Nu ska jag in och ta mig en kopp te. Ha det bra så länge. Hej hej!